Hei på dere! Jeg har nye glasøgon på meg. Jeg kaller dem for tantglasøgon. Men det var bare en pakke til. Jeg er snart 30. Idag har jag inte i turka. Så idag har jag loppsystem. Så får ni se hur jag jobbar lite med att hitta strukturen i vardagen. Så jag drar en lapp. Oj! Dagens tema är hur det går att vända svagheten till en styrka. Och det har jag gjort i mina dagar. Alltså, ni som har följt mig under en längre tid vet ju att jag har skrivit min första bok hur det är att förlora en viktig person i mitt liv samt hur det är att vara anhörig till en person med missbrukad personlighet. Och det blir därför jag är så stark i mig själv idag, att jag har gått igenom svåra situationer, svåra jag har varit så nere i botten så jag har blivit tvungen att finna mitt inre och kunna vara stark i svagheten liksom. Och det är någonting som jag tror är jätteviktigt att kunna hantera. Alla kan ju ha en dålig dag och känna sig rent pissig, men att det går att tänka positivt ändå, trots att man har jobbat, eller tack vare att man har jobbat. Men jag har inte bara det, utan att jag har ju mina diagnoser också, och det kan ju vara jobbigt det också, att veta att man inte fungerar normalt och kunna hantera det liksom, veta liksom vem man är fast man har diagnos eller inte. Och det är ingen idé, enligt mig är det ingen idé att vara deppig, för att alla är ju unika och som de är liksom, och det är väl det jag vill, en av det viktigaste för mig, att tala om och berätta liksom att alla duger precis som de är, oavsett vem man är, var man kommer ifrån, vilket bagage man har, anhörig, övergiven, diagnos, utan eller med diagnos. Men gud, jag pratar. Det är så viktigt ämne. Men det var lite av mig själv, så tack för mig.